Hej en pojkar, flickor och kärlek i Låt oss fortsätta med vår titt in i Ebony Butlers fruktansvärda liv Nu ska vi se Ebony är 12 år gammal har depression Cancer i skinkorna Hennes hund har dött hon är mobbad i skolan Oh, himmel Hon har dock fått en bigel av sina föräldrar som också heter Ebony som möjligtvis började ljusna lite. Vem vet? Låt oss se om det blir så eller ej. Eh, “Work on self improvement” Lite meditation kanske. “Practice mindful meditation today.” “You achieve a deeper awareness of yourself.” Yes. Uh, som ni märker är jag också stängt av ljudeffekterna för ärligt talat, de var bara irriterande. Uh, yeah. Hur går det i skolan då? Uh, du, du, du. Hmm. Nej, jag ska göra som jag gjorde i skolan. Jag... Uh, uh, vad gjorde jag i skolan? Hmm. Jag satt egentligen bara och läste. Så ingen klubb. Nej, nej. Klick. Um, hmm. Lånare, <laughs> undesirable click. klick. Uh, yeah. <laughs> ja. You måste bli very... Disliked and unhappy to join this very lonely clique. Um, ask for permission. Access denied. Tillstånd Så jag är tydligtvis inte tillräckligt tillräckligt ledsam. Jag är inte en tillräckligt ledsam person för att vara med i Loners Okej. Okay. Mitt liv är hemskt, mitt liv suger, mitt liv är det värsta någonsin, men sure, sure. Säg bara nej, reject me, gör det, hoppa på mig! Uh. Jag går och ser en film, det får mig alltid att må bättre. Film? Film? Okej, okay, varför kan jag inte gå och se en film? Nähä. Uh. Vad ska jag göra då? Gå till doktorn igen. Kylie? Hade du tänkt att bota min cancer den här gången eller? Seriöst? Finns inte mycket jag kan göra alltså. Jag ska fråga mina föräldrar om ett djur till för jag... Jag mår dåligt. Animal shelter, vad har vi här? Vi har... Lemonsella? Mm. Nej, det får bli Lemoncella, en beagle. Yay! Nu har jag två hundar! Lemoncella och Ebony. Mitt liv börjar bli lite bättre nu i alla fall. Eh, bara för det så ska jag... Eh, studera lite extra. Jag har hyfsad happiness, hyfsad health, väldigt smart. Uh, vilket jag inte är så... Uh, yeah. Det här spårar ur. Uh, nu ska vi se här. Relationships. Ja just jag har ju en pojkvän. Det, det glömde jag. Have a baby with him. Vi, vi, vi är barn. Vi är barn. Jag vill gå och se en film med dig. Nej, okej. Okay. Uh, spend time with him. A sleigh ride. Ja, oh, nice. Nej, reklam! För ett spel jag inte vill spela. Åh, oh, Bollocks. Uh, nåväl, jag ger väl snuten godis och ser om det hjälper. Japp. Yep. Uh, ett ben, kanske? Ja. Um, not really. Choose next level. Jag vill inte. Oh. Påminn mig att se vad jag trycker nästa gång. Tror oh. Strunt samma. Jag klipper inte bort någonting här. Ni får se mig fejla och lyckas i realtid. Eh. Okej, okay. you are no longer suffering from depression. Ja, det var väl jädra bra det i alla fall. I am cured of depression. Och helt plötsligt blev jag jätteglad. Men min hälsa är jättedålig. Oh. Vänta, vad står det där? I'm starting to wonder if my dad is in a gang. Okej, okay. kanske han är. Men i så fall skulle han väl kunna använda sina connections till att ge mig en bättre doktor så jag kan bli fri från min cancer. Alltså. Ja, jag har startat high school. Elisa Cummings High School. Some friends that you are starting high school with are encouraging you to join the Animal Rights Club with them. What will you do? <sighs> nej. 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 Jag, jag, jag har fortfarande cancer och jag är fortfarande mobbad i skolan. Jag har fortfarande inte kommit över min första hund som jag inte kommer ihåg namnet på. Men ändå. Det skär. Så nej tack. Uh, inget ont om djurens rättigheter, alltså djur har rättigheter definitivt, men jag är, de jag är inte deprimerad längre, men jag, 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 jag är deprimerad men ändå inte deprimerad. Nej! Okej, okay, nu är jag deprimerad igen. Ebony, your beagle Ebony died at the age of eleven. She died after being attacked by a hawk. Fågeljävel? Your beagle Lemoncella, died at the age of five. She died of starvation. Oh, det är så märkt mitt liv. Herregud, hjälp mig med kraft. Mina beagle star. Jesus, min happiness nere på noll. aj... Öh, aj, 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 aj. Uh, vad ska jag göra? Jag måste Måste göra någonting. Jag, jag går till gym. I och för sig, jag, jag har aldrig gått till gymmet I hela mitt liv så jag går till biblioteket. You enter library. Öh, uh, jag måste Har jag några pengar? Jag har inga pengar. Fan, jag, jag får göra någonting med min min, min, min liksom... Min pojkvän. Uh, give him a gift. Men jag har inga pengar. Kan man inte bara ge honom lite glädje? Det kan man inte. Glädje kostar inte pengar, men jag har ingen glädje. Och inga pengar. Uh. Kan du låna mig lite pengar? He's broke. Okej. Okay. Eh, min... Eh, min doktor då? Kan du bota mig? Nej. Nix. Eh, finns väl inget annat att göra förutom att... Eh, hmm. Jag aldrig jobbat extra, det har jag inte gjort. Uh, men... Mm, nej, nej. Vi ska försöka följa mitt liv så nära det går, även fast det här inte är mitt liv. Men ändå. Uh, relationships. Jag vill ha pengar av min far. Jag vill ha pengar. 19 dollar. Uh, jag vill ha mer pengar, farsan. Inga pengar farsan? Snåljobb. Mamma, ge mig pengar. Japp. Yep. Uh, min Min mamma, ge mig pengar. Nej, hon kan inte hjälpa mig. Uh, min bror, ge mig pengar. Han är broke. Okej. Okay. Ja, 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 det här går ju bra. Uh, activities. Så där. Take your boyfriend Jaylen to the theater today. The curious case of Leila McClure. drama. Jo. Varför inte? Mm. Men. Kom igen. Två gånger. <skrattning> <skrattning> Två gånger. <sett> Jag tyckte lite mer om den än Jalen, men ändå... Uh, ja... Ja du, jag fortsätter väl. It's time to take your driving test, will you take it? Nej, jag har inget körkort. Couldn't be bothered Sant. Jag är 16 år gammal och jag har lidit av cancer i 6 år. Kommer år 16 bli året jag blir fri från min cancer? Jag är frisk från min cancer! Gott, gott! Äntligen! Frisk! Friskförklarad! Friskförklarad! Mina stats är bra! Det går framåt! Jag tror att det här är början på något stort! Egentligen... Jo vänta, jag joinade nog! Undrar om jag inte skapat ett Lunarstorm konto då? Så jag har nog varit med i sociala medier Så jag var 16 Mer eller mindre så, join social media. Share bitlife in order to join social media? Yes. Vänta lite nu, måste jag? Okej, okay. <laughs> verkar som jag måste Dela BitLife för att joina Social Media i BitLife. Så jag får ta och göra det. Men i så fall så tror jag att det är lagom att jag avbryter nu. Mitt liv har börjat gå lite bättre och jag tror ändå att det är ett tecken på att allting kommer gå bra framöver. Fingers crossed. Ses nästa video mina vänner. Hej med er!